2 år sedan, va? 2006. 3 år sedan blir det, är HBT-föreningen, som jag tror att det är många lokaler som känner lite extra för, eftersom det ju är en förening som manifesterar att vi äntligen har släppt en del märkliga föreställningar, att vi på lite mer allvar kan hävda att vi är ett öppet parti för alla människor. Jag tror också att det kommer säkert föreningen säga någonting om att men vi har, tror jag, ganska många andra föreningar bidragit till tillkomsten av den här fanan, och det känns oerhört roligt att kunna fira 1 maj i år med en HBT-sos-fana i tåget. Ni ska få själva säga någonting om detta strax, men jag vill bara med detta då visa grannlåten så vi ser den här delen. Ja, det är lite rysning över det här ögonblicket, inte det? Jag vill då kortfattat och med stolthet förklara denna fana för invigd. Och jag vill med stolthet och största glädje börja med att tacka alla er föreningar, kretsar och enskilda som har bidragit i samma socialdemokratisk solidarisk anda till möjligheten för oss att kunna införskaffa denna fantastiska fana. Som ni ser så har fanan 2 sidor. Den ena sidan, den regnbågsfärgade, visar att vi är med den socialdemokratiska röda loggan på. Vi visar att vi är socialdemokrater i HBT-världen. Den andra sidan vill visa att vi är HBT-personer i socialdemokratin och arbetarrörelsen. Som ni ser överst, syns kanske lite dåligt, men vi har ett valspråk. In love we trust, vi tror på kärleken, för det är det handlar om mycket av våra frågor. Detta är en parafras till Elisabeth Olsson Wallins fotoutställning In hate we trust, som hon gjorde för beskriva olika typer av, så att säga, homofoba, transfoba inställningar vi har i Sverige idag. Och Elisabeth Olsson stod väl igenom 1998 till, i samband med Stockholm Pride, första Europriden som var 98 i Stockholm, med Ecce Homo som tog upp olika bibliska situationer med där hon hade, så att säga, plockat in tre personer. Som sagt, det handlar om kärlek. Och nästa gång ni kommer att se den här fanan varje, så är det i Fanborgen bland föreningsfanorna på 1 maj. Och det, den dagen i samlingen med kärlekens dag, för det är den första dagen i historien som även vi homosexuella får lov att ingå i könsneutralt äktenskap i Sverige. Och det är en stor händelse. Det antogs nu i onsdags och samtliga närvarande S-ledamöter röstade för. Där vi kan titta på Moderaterna, där röstade bara 2/3 för. Så det är ju skillnad mellan socialdemokratisk politik och en moderat styr. Även när det gäller HBT-frågor. Så HBT-vänliga är de, så mycket mer HBT-vänliga är. Tack för ordet.